den är ju glohet. Vad den är man pyntar på sådana adventsstjärna eller julestjärna, vad det där heter för nå. Okej. Det är sån man ska göra det, ja. Ja, nu ser det ju mycket finare ut än vad det var i sted. Okej. Nu ska jag pynt till jul. Watch and learn. Där, är du förnöjd? Watch and learn. Jag är rädd. Vad är det du är rädd för nu, när jag bara? Jag är rädd för att smaka på surkål och för mat som har gått ut på dato. Jag är rädd. För det första, bara, så är det farligt att smaka på surkål. Och för det andra, så är maten trygg att spis. Det är inte farligt att spis mat som nettopp har gått ut. Maten går inte ut på sekunder. För jag är kungen av Mallorca, ale, ale, ale. I adventstiden, nu närmar det sig jul. Alle, alle, alle. Ja, nå nærmer de seg jul. Det er noe galt med låsen her. Jeg fucker opp døren. Jeg som hadde tenkt meg på julekaraoke. Det går ikke. Jag får inte ut nyckeln heller. Vad prövar vidare då? Jag får pröva vidare då. Vänta. Oj. Det var ju bara att tänka det. Vrid om nöcken skicklig. Jag har lyst att kämma mig för jul. Watch and learn. Det kommer ett sånt stärkt lys från adventstjärna. Okej. Bara! Jag är så rädd att mitt hjärta bankar bara fortare. Vad ska jag göra? Jag är rädd. Jag tror stämmebandet rycker rätt och snälla. Nu är den helige timme. Vi står i stjärneskin och hörar klockan timme. Nu ringes julen in. Änglarna sänger hejt i kör. Sänger om fred på varje år. Världen var aldrig helt förlatt. En stjärne skinner i natt.